Kristina Mörnholm, du har samlat ihop en hel grupp med akvarellmålare och kommit hit till Bilskroten i Båstnäs. Hur kommer det sig? Jo, jag var här med min man först och tittade och några kamrater och blev väldigt betagen i stället. Och sedan så kom jag på idén att vi kanske skulle åka hit. Varenda år gör vi en liten resa och då har jag tagit med mig båda grupperna. Så förra veckan var vi 13 stycken och nu är vi 9 som sen ska ställa ut hemma på gården där jag bor utanför Tanum. Och sedan så ska det bli en utställning i Årjäng på biblioteket där i november. Så att alla har ett mål och det känns väldigt roligt. Och framförallt ett väldigt konkret tema. De var lite rädda innan de kom hit faktiskt för att det skulle vara för konstigt. Men de lugnade ner sig efter en halv dag. Så sen har det gått jättebra. Den här Saaben som jag har hittat då, den tycker jag väldigt mycket om och den består bara av rost. Det här är manganese brown då, som blir väldigt rolig och speciell när den torkar. Och sen har vi den här kalla röda magentan. Jag har använt mig av och en blandning av de två och då kan det se ut så här. Eller lite mer rött i, så får jag den färgen. Och sen har jag använt mig av ultramarin. Det är en ren blå färg som jag sätter så. Och den var ju väldigt stark, men den ihop med de här två kan bli lila. Eller om jag nu tar lite mer magenta så blir det en mörkare brun, kan man säga. Det här bevisar ju att man inte måste ha alla färger liksom så. Men det nya var ju att måla bil. Och det är ju någonting som ingen har gjort förut. Och ingen kommer ju på tanken att åka till en bilsalong och börja måla av bilar. Utan det här var ju någonting som jag tror passar alla kvinnor väldigt bra. Och de blir helt lyckliga när de kom hit. Vad är det som är så speciellt med att måla akvarell här i Båstnäs? Jo, det är ju det att man kanske erövrar ett nytt område. Alltså bil som har varit mannens. Och här är det ju inga större krav på att det ska behöva likna något. Eftersom de flesta bilar är i så pass dåligt skick. Ändå så har vi en tjej med oss här som är väldigt, väldigt duktig på att teckna. Så det är klart att det hjälper. Man såg att det var en Amazon riktigt så. Väldigt fint. Men det är förlåtande här i sitt förfall på något sätt. Så känns det väldigt skönt. Och sen har ju de flesta gått till de bilar då som de hade när de var små i familjen naturligtvis.